Hej, jag heter Fredrik Hultman, jobbar på Hedströms Åkeri i Svanljunga. Vad är det bästa med att vara lastbilschaufför? Friheten. Om du var tvungen att välja en ny karriär, vad skulle du då göra? Någonting inom fordonsindustrin. Vilken är din passion? Min familj och mitt arbete. Hur många miniatyrlastbilar äger du? Alldeles för många. Varför väljer du Strands Lighting Division? En kombination av kvalitet och utseende. Vad får du att skratta? Mina barn. Vad gör dig utplockad? Dryga personer. Vad skulle du aldrig äta? Jag äter allt. Har du en okänd talang? Jättemånga. Vad önskar du dig i framtiden? Välmående och lycka.